Ja, men det var faktiskt elitseriematch där också innan. Började klockan 5 ungefär, tittar man på elitseriehockey. Ja, fast det är inte riktigt min grej. Inte det? Nej. Bordshockey spelar vi mycket. Mm, det är mycket bättre. Det är en sån här familj. För en tid sen så var det ju faktiskt SM i bordshockey. Mm. Gissa vem som var med. Ja, Rickard. Jag undrar, kan inte du berätta det för mig? Jag befinner mig just nu utanför Globen i Stockholm och bakom mig pågår bordshockeyspels SM för fulla muggar. Jag ska vara med och därför har jag också klätt mig som en bordshockeyspelare för att smälta in. Hur många är det som är med i SMO totalt? Strax under 300, runt 270. Hur många procent av dem är killar? Ja, ska jag säga 98-99 någonting. Det finns ju en myt och en bild av bordshockeyspelare kanske som singlar. Jag vet inte om det är så, det är lika vanligt att de inte är det. Ja. Inte bara för barn det här? Nej, jag trodde ju det. Jag tyckte det var löjligt först när jag hörde bordshockey, men jag förstår att det är fullt allvar. Han ser ju rätt normal ut. Ja, visst gör han. Ja, mycket. Mycket. Så att det är ju inget fel på dem. Nej. Tyckte du var jättebra. Oh, tack så hemskt mycket. Alltså jag vet inte, men dåligt slipade skridskor, felvinklade klubbor, knagglig is. Jag är en materialspelare, det gick inte som det skulle. Men det viktiga var ju inte att vinna. Att försvinna. Att delta, tänkte jag säga.